Hallå allesammans, välkomna mig, Smutsen. Vi prövar om igen och ser. Jag har startat om datorn, det har gått någon dag extra här. En dag extra, sen förra inspelningen. Och jag hoppas nu på att jag inte kopplar ifrån. Jag gjorde det i morse igen. You're not connected. Och jag kollade upp, jag har bra wifi i burken. Jag har jobbar ju hemifrån, så det är stabilt internet som sagt. Så jag bara, jag startar om burken och hoppas på att det inte är någonting där som strular. Och vi ser ju, här har vi Rut, eller på att säga Krista Wittli. Du döper om det, du får heta Rut. Bara för att jag sa det. Du är en expert. Du får det du är värd. Du kan inte jobba mer, du måste vila. Du vilade lite och sen får du vad du behöver. Det finns några svaga avgränsare. Ja, men fixa det då. Och älska jobbet. Nöjd med utbildningar. Habitatvägar för. Jag vet inte vad som är effektivt och sådär. Men han är på väg att laga den här. Hon menar jag. Är på väg att laga den här solpanelen. Eller hem. Du bor ju på. Hur politiskt korrekt man vill då. Jag brukar skita i sånt där. Har man tuttar, då är man nog en hon i min värld. Tills motsatsen är bevisad. Den ska laga solpaneler här. Och som alltid när man startar upp så brukar det kunna vara lite kalibalik. Med låg välfärd. Och låg välfärd brukar... Okej, okay. De här har lyckats para sig. Och förökat sig. Jag trodde det var med mina klätterställningar. Då får vi börja... Antagligen sälja eller skicka ut lite djur i natur. Vi scrollar lite fint ner här. Grodorna har blivit lite många igen. Alltså varför vi kastar... Nej, det var fel groda. Här, du nu. Va. Du ska vi ut. Snabbbyte. Så du går inte släppa ut de här som lever i utställning i det vilda, om man säger så. Många. Jag vet inte hur länge de lever. Den där måste jag... Den är en kvinna, bra gener, man, bra gener. Då kastar vi bort de andra fyra. Kasta bort! Det är lite fel ord egentligen. Jag säljer dem för att få pengar till min 1,1 miljon dollar industri jag har här. Alltså, jag har insett att jag bygger ett zoo. Som besökare ska komma och tycka att han hjälper till med att hålla stammarna och genetiken välmående och att djuren inte utrotas och släpper ut en del i det vilda igen. Sanningen är egentligen att det är inavel och jag gör allt. Only for the money. I'm in it for the money. De här aporna har ju tyvärr problem att det är lite trångt, tycker de. Så jag vet inte vad jag ska göra med mina mandriller. De gnäller på att det är trångt. Så det kan mycket väl vara att jag tänker så här långsiktigt att jag kanske ska byta habitat. Det vill säga att jag bygger ett nytt mandrillhabitat. Så gör jag någonting annat där de är nu. Big brain on Smutsen. Men de får jag helt enkelt tycka vad de vill om att det är trångt här. Här hade vi kommit en hel del nya. Ska vi bara snabbt skumma igenom. Okej, du var kvinna och du var man. Hane och hona heter det förresten, tror jag. Ska vi se om vi har någon... De här verkar vilja tycka att det är roligt att ha right and titan, om man säger så. Och den var bra. Kolla vad många. Alla som inte har följt. För det var en kvinna där nere. Hona menar jag. Och en hane. Perfekt! Eftersom de här verkar ju inte ha några problem att föröka sig. Om de dör ut och dör de ut, då är det naturen har valt att de ska ut. Jag tradade bort några nilvaraner förut och de verkar ju funka rätt bra. Vi får helt enkelt se vad som händer sen. Vi hoppas på att till slut att det händer lite i mitt fina habitat som jag byggde här alldeles nyss. Min savannhabitat. Men hade ju väldigt bra gener här då.
Där hade du en kvinna. Då kan vi ju med gott samvete. Hur gammal är du? 0 år. Du är nyfödd. Nykläckt. Du, jag vet inte hur länge de här lever. Så att vi kanske ska ha... Du var liksom lite yngre. Du var bara 0,4 och inte 1,3. För i min värld så lever inte sådana här typer av arter längre. Som fjäril till exempel. Och så därför måste de passa på. Så här med varandra. Någon här måste vi ju även ha... Vi kanske inte har det på den här arten. Okej, du var lite bättre. Där var den bästa hanen än så länge. Bra där ovanför. Då ska vi se, hittar vi någon skön liten fruntimmer till honom? Jag tror vi gjorde en där. Sådär, kanon. Sen har vi de här variomandrillerna som är typ hur många som helst. De trivs jättebra. Skorpioner, eller skorpioner. Fågelspindlar, inga problem. Alla verkar inte triva. Köpte jag så här många strutsar? Oh, en tapir är gravid. Oh yes! Zebra, zebra. Jag gillar gravid. Perfekt och munda. Och de här har förökat sig lite. De har också fått lite några bebisar. Trevligt, trevligt. Stimulans. Vi håller ju på att forska fram sånt där. Vad är du i en bur? Djur i bur, du är en låda. De börjar bli lite många. De har ju också någon så här alfahan-grej där, tror jag. Många lejonungar. Så, snabbbyte. 36 papp. Tack, min verksamhet går med vinst. Oh yeah, oh yeah. Då är det nya. Ska vi kolla lite snabbt. Anläggning ur bruk. Akutdelar, det har jag redan gjort. Så den borde bli lagad någon gång. Jag tror jag, eftersom jag varit här så sagt hej tidigare, så tack, jag kan inte hälsa på fler spelare. Gjorde det i morse här, så vi får väl se. Tre utmaningar. Släpp ut 19 ringsvanslemurer i villa. Det kan vi göra. Det är ganska lätt. Diamantskalle orm. Då måste väl folk komma dit. 12% kommer nog säkert lösa sig själv ju fler som kommer dit. Och då så har vi... De är hungriga här. De här, de som slåss här, de skiter vi just nu. Här borta. De är hungriga här. Och då måste vi ju, innan vi fortsätter med att göra klart det där, så måste vi se till här att... jag tänker personalanläggning här då. Djursköterskehydda, det är väl de som springer och matar, tror jag. Och så tänker jag att jag placerar den där. Så hoppas jag att det inte är några bekymmer. Eftersom det är ett äpple så räknar jag med att det är djursköterskehydda här då. I veterinärmottagningen kan de få springa lite långt. Karatän, nej. Personalrum, forskningscenter, handelscentral, verkstad. Verkstad och sen ett personalrum. Det där är inte bra, det är för nära. Jag kunde inte placera den där. Så. Och kan vi bygga en liten härlig väg så att det passar här nu? Tar vi bort bredd, avmarkerar rutnät 4. Perfekt, det gick jättebra där. Bra, okej, okay, nu ska vi se här. Värmekartan, negativ påverkan på besökarna. Den klarar sig precis. De här klarar sig, de syns inte långsans. Den där, okej, okay, det precis. De har ingen direkt negativ påverkan egentligen. Det bara ser ut så där som de här. Ah.
Ja, just det. Det här var mitt personalcenter inuti under jorden. Bra, bra, bra. Då klarade vi oss där. Då tar vi stänger varnaren varje med kartan. Den behöver vi inte se nu. Och då ska vi se djur, personal. Vi slänger in. Djurskötare. Högerklickar vi. Vi tar mekaniker. En till. Två mekaniker tar till. För det har kommit rätt mycket grejer. Nej. Djurskötare, mekaniker. Vi tar en vaktmästare till. Vi kan ta en vakt till. Inte veterinär behöver vi inte ha. Utbildare behöver vi inte. Bra! Bra! Då ska vi skaffa en arbetszon. Jag tror jag hade för mig att det var det jag skulle göra i förra. Och en ny arbetszon. Du ser den är röd här. Då ska vi bara plocka den. Nu är den supergrön. Och sen kan vi ta dem där. Vi tar de här tre. Ska vi även ha... Vi tar... De är bemannade av annat. Nu försöker jag bara fånga upp saker som jag inte har... Oh, nej. Någon rullans på det, så jag tänkte. De tre här borta, nu pekar jag på skärmen, jag såg inte. De här tre tänker jag kanske ta i något omfång här. Samma sak vaktmästare, men det kan ju mycket väl bli några hyddor här också sen. Då ska vi se, det var mycket. Vi behöver ha, det är 25 anläggningar, så vi behöver ha egentligen alla typer av personalbehov här. Då ska vi se, arbetszon 27. Trycker där då istället och så döper vi om den till Safari tar vi. Safari med allt döper vi om det här habitatet till. Boom! Och då blir det så här, varför står det så där? Det tar en stund att uppdatera så man inte ska vara så. Bra! Doppar vi till personal. Veterinär, de har ingen arbetszoner, men du här, du är uns. Du ska vara Safari, var jag döpte den till. Skulle du döpt den till A, då hade jag hittat den mycket lättare. Safari med allt. En veterinär, tänker jag. Hur många djurskötare ska vi ha? Ingen arbetszon. Ska vi sätta tre? Safari med allt. Hur många var det anställda här förresten? Det var så många jag hade tänkt i huvudet innan. 1, 2, 3. Okej, så om vi trycker där och trycker S då. Nej, det hjälpte satan inte. Nu är det tre där inne. Hur många är det som inte har någon arbetszon? Det är 1, 2, 3 som springer omkring och får göra lite vad de vill. Helt enligt plan. Inga utbildare skulle vi ha här. Vi ska ha mekaniker här. Jag tror jag... Safari med allt. Jag tror vi tar faktiskt 2 mekaniker här. Jag tänker eftersom det är mycket mur som kan gå sönder och det var en hel del grejer. Du ser, det är många mekaniker. Hur kan ni ha en hög arbetsbörda när ni inte har någon arbetszon? Jävla nötter. Vakter. Slänger väl på dig här då också. Safari med allt. Får du patrullera runt där. Hoppas att det funkar så. Ingen arbetszon. Du tar Safari med allt. Då tar vi 2 arbetare med Safari och allt. Hoppas att ni bara du håller omkring er. Vi måste placera ut soptunnor där. Säljare då? Hur många var det här nu? Det var 2 butiker där. 3, 4, 5, 6, 7 säljare.
Så vi borde ha ganska många säljare som inte har... Okej, det är alla ni sju. Då ska vi nog anställa en till säljare som, eller två som får vara här. Så far det med allt. Hum, hum, hum. Bernie Bakes. Okej, vad hade vi? Säljare. Så att det, liksom, det finns ett, liksom, ett överskott, det är så jag tänker. Information, eller? Han är den högst upp, ingen arbetszon. Safari med allt. Butik, växthus. Det skiftar lite. Det är några höga arbetsbörda. Så vi anställer en till säljare. Nu ska vi försöka göra så att vi får bra här. Butik, växthus. Så. Disk. Till Bernie Bakes. Vi har bara en. Det är lite jobbigt här. Vi behöver kanske gruppa ihop dem där. De här har låg arbetsbörda. Kioskvargarna, de är nöjda där. Restaurang 3. Är du ensam och jobbar i restaurang 3? Då anställer vi en till säljare som får jobba i restaurang 3. Ska vi se om vi kan lokalisera den. Restaurang 3. Nu utan att behöva sortera den. Nej, hade vi ingen restaurang. Var det bara att den står att de jobbar där? Jag trodde att det var... Ingår alltså inte den... Ja, strunt samma. Nu skiter vi det! Nu har vi fått gjort allting här. Nu slår vi på tiden lite så får de landa lite. Alltså, så de är ju hungriga här och därför vill jag dedikera personal till det här området så att de... Så, härligt, eller hur? På en gång ska de springa in och städa upp lite. Aporna, nästan färdigsforskade då. Hur ser det egentligen ut här? Det är oxen, dromedar, det är skönt att det är någonting där. Huggormen har vi, fjärilar har vi. Jag har en fjäril vi håller på med nu i alla fall. Det är många djur nu. Det händer mycket här när vi byggde den här savannen här. Jag skulle kanske göra glasrutor här så skulle vi haft lejonen här. Så kan de titta in på alla matbyten som de inte äter. Får äta om man säger så. Jag antar att de var kolla där, knackade på och sa, är ni hungriga? Och då svarade de, ja! Så då ringde de Fedora här efter matleverans och det. Och nu när vi ändå håller på här, i 1 juli år 70, anläggning, hade vi inte en sån här rolig vandringsutställning här? Så, jag lagade till och blev orolig att det ska sitta sig. Kan vi ha den så här? Det tror jag. För vi har ju några, vad är, flyghundar i förvar. Och jag tänkte att jag skulle liksom ha den här då.
Och ska jag dunka dit den där bara? Så kan de folk gå rakt igenom här. Nej, försvann. Nej, nej, nu så bra. Bra, och sen ska vi se här. Den är tom. Djurhandel. Nu ska vi ta utställningshandel. Och då ska vi se vad vi har här. Flyghundar, ja. Bump. Kan man inte ta... Oh, där man kunde bocka i där. Okej, okay, då blev det en gallerbur på en gång. Det var ju jättetrevligt. Vi får ju snygga till det lite sen. Trevligt, så här. Då fick vi in dem väldigt snabbt här. Här har vi en i luften. Vi har inte slagit på tiden, men puff, så sa de bara. Ska han flyga in och bli fångad här? Fan vad tragiskt. Får vi ställa fixa massa mer trevliga saker här. Vi har så mycket att göra här. Det är så, jag har så mycket att fixa till. Jag satt och småpillade lite här när jag testade i morse liksom. Och fixade till kanterna runt här. Jag hann inte längre innan det fick problem igen. Men jag håller på att småhända lite här hela tiden. Och vi ska fixa till det här. Jag har upptäckt fler saker jag skulle vilja justera också. Men det är mycket saker faktiskt när jag tittar på det som jag gjorde i början. Som jag faktiskt fortfarande är ganska nöjd med över liksom hur nilvaranerna, hur det här blev. Och att personalrummet så här på andra sidan, liksom själva lösningen med gång under. Och allt sånt här trevligt liksom. Sen finns det ju alltid om man kollar om man vill vara petig liksom, så kommer man hitta sån här liksom. Ja, ska jag lägga stenar där? Behövs det verkligen? Liksom. Men överlag så tyckte jag att det blev väldigt, väldigt nice. Växthuset här som var bland det första jag faktiskt byggde är ju överlag nöjd med. Mycket rotation på besökare här inne. Det märks ju också att vi har gått upp i besökarantal här. För att det är ju trafikstockning som vi alltid har här i början enormt mycket. Och det är lite synd att det är glädjen, är lite piss, hungern och törsten. Så vi ska liksom, målet är till slut att liksom förbättra på allt sånt där. Att vi ska ha, även om det inte går fullt, men så ska vi liksom försöka putta upp det så högt det bara går liksom. Innan vi liksom väljer att runda av den här spelserien som nu har pågått i väldigt lång stund och väldigt många avsnitt i väldigt oberoende konstig takt av mig. Nu när vi är tillbaka här, när vi lämnar personalen, vi ska fixa till det sen då, ska vi bara kolla. Inga anläggningar, inga medienheter, det ska vi ju ta här sen då med fotoshows och sånt. Utan det är ju soptunna jag är ute efter. Och vi har ju savann. Ska vi köra det temat här då? Jag tänker bara liksom att vi skaffar oss förutsättningar att våra besökare ändå kan kasta sina sopor ordentligt. Åh, kolla här, utbildning. Alltså, wow, det är så bra. Jag gillar när saker och ting fungerar, när man har gjort saker och ting och de fungerar som det liksom ungefär som det är tänkt. Bänkar då? Nej, vi ska ha picknickbänkar här då. Ska vi köra afrikanska picknickbänkar här då? Eftersom det var ju något sånt jag hade tänkt i från början här också. Nio bänkar kanske? Jajaj. Jag vet att ni ställer frågan. Ja, jag ska ha parasoll också så att det blir lite skugga så här. Även fast de kommer inte kanske få nytta av skuggan, men jag ska sätta ner parasollet ändå här. Och är det Ctrl-Alt-X som vi kan få där då? Se om det hjälpte någonting.
Nej, det blir bara jobbigt. Oj, den var ju fruktansvärt sned. Ursäkta mig allesammans. Oj, nej. De här, jag vill inte ha dem exakt lika i samma läge här, om man säger samma LED och allt sånt där, utan jag vill ha det lite så här, så att det, som bänkar är ju ändå sånt som folk flyttar på och allt sånt där, och då hamnar de aldrig i samma riktigt läge och det är, och det ska kännas som att det är liksom, har, tänker jag liksom, känslan att det är lite crazy, om man säger så, men just att det är lite huller om buller. Och nu försöker jag ändå träffa den vita i, på något sätt i mitten, om man är inte supernoga. Säger jag, är jättepetig. Och jag sänkte ner dem här lite för jag tyckte de blev så himla höga. Så där någonting. Då har de ju... Då går vi tillbaka till anläggning. Nu ska vi självklart ta mer soptunna här då. I alla fall en till. Så! Vad har vi mer då? Bänkar ska vi placera ut. Och det ska ju inte bara vara här. Och restaurangbord. Vi har inga restaurangbord så här. Utan vi har bara vanliga bänkar. Afrikansk bänk. Jag gillar inte såna här bänkar som överlag saknar ryggstöd. Jag tycker att det är för jävligt. Överallt där jag ser bänkar med ryggstöd så känner jag det. Jävla snåljåpar som inte orkar köpa in en dyrare produkt som har ryggstöd. Så den här bänken passar mycket bättre. Arktisk bänk. Ja, okej då. Och då ska vi ju då helt enkelt, eftersom det är en bit att gå. Så placerar vi ut lite bänkar. Ungefär sådär. Jag satte dem åt det här hållet för det kommer inte vara så mycket djur att titta på här efter jag byggt klart de där husen och grejer. Sådär, fick de lite bänkar. Och eftersom de är ju överlag, det står ju här, energin är ju grann, men jag tror att det är överlag så har jag för lite så här bänkar utplacerade. Det känns som att det är någonting som jag kontinuerligt glömmer. Picknickbänkar har vi tittat på, restaurangbord, säkerhet. Jag vet inte hur man kan... Hur vi sätter... Kolla, där går inte någon i alla fall här miste om. Vi sätter den på varsin sida här och så bara mata i djuren och sen står den personen och kastar ut mat. Upsi! Jag skulle behöva kolla upp hur de här besökarstängslarna fungerar på bästa sätt. Om man kan sätta stopp helt enkelt att besökare ska gå åt ett håll till exempel. Du ser här är sopor, vi behöver mer soptunnor. Det är därför jag placerar ut det här. Självklart, security cameras needed everywhere because we know that there are vandalism and thieves in the die neighborhood that will destroy most of everything and a little more crazy här då.
Som sagt, det är bara... Placera ut lite. Så har vi fått lite täckning överallt. Fick vi någon även... Så får vi se hur mycket mer vi behöver. Mata djuren. Stör ej. Nej. Skönt. Då ska vi ha sån här. Sån här. Var har vi standardbilden? Där. Djurhabitatsinformation. Har vi ingen... Okej. Okay. Vad om jag prövar igen då? Varför hamnar du på backen för? Ah, då får vi köra så här då. Men det där blir ju tokigt. Eftersom skylt... Ja, nu lyssnar jag inte på pilen där. Då ska vi stå på den där då, om det, vi tar en indisk elefant och sen ska vi ha tapiren. Jag tänkte jag skulle sätta i två fickor här också. Inte mitt framför, utan vi ska sätta i... Då tar vi ju elefanten och sen tar vi tapiren lite längre bort. Där. Så, då börjar jag harta sig här. Vi har för mig, vi placerar ut högtalare. Sätt en ljudtavla där, en utsiktspunkt. Det blev ju perfekt att ha fotografier där, tänker jag då. Giraffhöjd, gorillahöjd. Jaha, okej, okay. Jag fattar inte vad de ska användas till. Minnestavla. Vad är det här då? Turpunkt. Kan man göra en guidad tur? Eller? Intressant. Ja. Nu känns det som att vi har koll på det läget. Ja, just det. Vi kan placera ut en sån här liten rolig grej. Och donationslåda har vi där. Behöver vi nog ha en till. Så vi bara kör en Ctrl-D på den. Och så placerar vi även en. Gött mos. Det kan mycket väl bli att vi hittar på någonting annat här. Men just nu så lämnar vi det öppet. Kanske plantera ett träd där uppe. Kanske liksom planterar... Ungefär så som vi gjorde... Inte här. Här. Ja, eftersom jag räknar att mycket besökare kommer vara här. Vi har ju fått hit en hel del på väldigt, väldigt kort tid. Då ska vi se. Anläggningar mer. Vad har vi de här utbildningstavlorna där? Tänkte kanske ställa någonting däremellan sen. Där ska vi inte ha någonting. De här känns ju lite överflödiga när vi ändå kommer ha så mycket information. Och vad har jag? Vad har vi? Vad vill vi? Ekoturism. Det känns som att vi tar ekoturism överallt. Någonting jag brinner för? Inte vet jag.
Invasiva arter, för fan för invasiva arter. Och vad har vi för liksom... Har vi ingen så här rolig automat av något slag? Inte en toalett tänkte jag inte då. Det skulle vara kul om det fanns en souvenirautomat. Som man typ kunde köpa någonting så här spännande i. Som vad vet jag inte. Jag tänker liksom, i en sån här automat, oftast så köper man ju typ läsk eller något sånt där. Jag vill ju bara liksom försöka tillgodose mycket av ett potentiellt behov folk har här. Jag kollar här, vi kör pyttelite till. Vi ska ha ut mer såna här tavlor här då. Så var, kan vi inte bara köra Ctrl D på den? Nu ska vi placera ut så många, var så jag tänkte. Så där. Många skyltar blir det till slut. Jag tänkte eftersom det är så många djur så känns det som att det kan vara relevant att placera ut ganska många skyltar ändå. Sådär. Gött mos, säger jag bara. Tar vi en gru då, första där. Andra tar vi en struts. En tredje tar vi en dromedar. Eller? Har de ingen ström? Come on. Kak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 
bort den strömmen. Har ni ingen ström? Vet du hur jag löser ingen ström? Anläggning! Ström! Power to the people! Power, ström. Och eftersom vi är mitt i halleluja-träsket här. Så, nu fick de ström. Vad var det? Det var en dromedar vi tog, ja. Och struts, bra. Nilvattenbock. Steppzebra. Oh, nej. Inte nu. Det är lite creepy. Steppzebra. En giraffis. En antilopis. En oryx. En noshörning. Jag hoppar över hela vägen där. Och här har vi en... Ingen säl! Okej. Okay. Då börjar vi om igen. Gnu! Vänta. Det kanske är bättre att ta... strutsen där, tänker jag.
Ja, men så. Dromedar, dromedar. En dromedar, en dromedar. Ska vi se, har vi alla fått bild på alla? Vi saknar två. Tar vi precis så hade vi en trubbelnoshörning och sen tar vi, det är typ samma, vi tar girafferna igen då, även fast det är två skyltar ganska nära varandra med giraff, men det kommer inte besökarna verka någonting på. Nu slår vi bara på och se. Och bara kolla här. Giraffen. Oj. Alla dricker. Det är så jättefint. Flera djur är hungriga. Jag hoppas ju på att någon kommer med mat här nu. Du var inne och tog lite kort. Du ska gå in och ta avföringsprov kanske. Och bara titta här. Bara. Här kommer en. Här kommer en med mat. Nu. Nu är det utfodring på G. Nu är det utfodring på G. Jag för mig att ibland har jag sett. Du missade. Där är ju tråget. Åh, kom igen, struts kommer. Du, du, du. Oj, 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 oj. Du verkar missad. Trågen är här borta också. Kolla, nu kommer de. Hungriga djur. De kommer äta upp här. Nu hoppas jag att de här sjunker ner så att det bara är några få kvar. För de käkar upp allting väldigt snabbt. Vart gick min skötare med lurad. Kom för sent till utfodringen. Om han springer fortfarande och sparkar på bollar och grejer och han kan, oh, du, den där hinken är ju fenomenal, måste jag lov att säga. Han går fortfarande med samma hink och fodrar ut kilovis efter kilovis. Han ska fylla på den här fodran också. Hur många kilo innehåller den då? 20 kilo, ska vi se. Nej, han hade bara 11 kilo kvar i visten. Packa upp djur för fan. Har du också varit packad? Utomstående, packa upp djur. Jag ber om ursäkt om inte du hann äta tillräckligt. Men han ska även fodra här ute. Kom igen nu, sebror. Hur många kilo är det? 6, 11. Varför fyller han bara på 11 kilo för? När det finns plats för ja, jag hoppas att. Varför har ni låg välfärd nu? Jag struntar i er nu. Det är farligt slagsmål, alfa status. Just ja, nu har vi ju besökare här. Ja, rödvarig! Oj, vad många tapirer det börjar bli. Och det såg jag på de vita ryggarna. Vad har vi för elefanter? En, två. Tre. Oj, bebis, fyra. Fem, sex. Oj, bowlingklot. Sex och 6 000 besökare. Nu är de ju glada igen. Okej, du ser, det svänger lite här. Men vi ska försöka få upp allting så högt det bara går. Delta-krokodilar börjar bli problem. Där har vi fått en. Jag vet inte hur stora kullar de kläcker, men det är stora kullar i alla fall. Vi kollar klart den här, vet du, den här forskningen då. Tromedar, påfågelsöga, det får fortsätta bara. Det var bara temporärt. Just det här har jag glömt bort. Det får vi titta sen. Men nu har vi ju ställt ut den i alla fall. De flyger omkring där inne. Glada djur, eller hur? Djur i bur har tur. Bra.
Slipper de liksom bo i en central här? Det är ingen som ifrågasätter hur de här bara kan sväva. Lejon! Mandrill! What the fucking the fuck? Ja. Djur är stressat, det skiter. Nilvaran, nu börjar det normalt, måste vi gå igenom. Så i nästa avsnitt nu när jag ska runda av där blir väl att gå igenom och städa upp, inte inav, utan städa upp statusen, könsfördelningen här, de djur där det brukar kunna vara lite problem som här som vi ser nu. Det är ett gäng. Nilvaran, deltakrokodil, lejon, schimpanser och det liksom, så att vi liksom får någonting vettigt där. Nej, för det jag pratade om tidigare också i avsnittet var ju att de här mandrillerna här, som jag tycker är ett ganska stort område, kanske helt enkelt ska få flytta hit ett stort område. Och så då gör man bara liksom en trappa upp och så har vi en utsikt här uppe, så kan man titta ut åt båda hållen liksom, tänkte jag. Ungefär liknande som det här då, mellanstege. Och då kan man klippa det här habitatet i två, så har man ett habitat till, ett habitat till, för att få in lite mer. Ett djur har dött. Dog på gammal. Han dog på grund av hög ålder, 6,7 år. Hur ser det ut här i det här habitatet då? Det är ändå väldigt populärt. Man ser ju knappt de här hundarna. Det händer väldigt lite då. Man ser att pengar går upp, besökare går ner. Överlag betyg på gästutbildning är dåligt. Betyg på besökarglädje så där. Och vi ser ju att det är lite törstigt och lite utbildning. Det är liksom... Ibland behöver man låta tiden gå. Oj, oj, oj. Här är det trångt. Här är det jättetrångt. Här är det trångt. Var det skötaren ni ville titta på, eller? Som var här och gjorde ingenting, typ. Ja, hade jag varit er så hade jag gått hit. För här är de i gropen och leker i alla fall. Och det känns också som nu... Nu är gråsälarna igång. Här, det börjar, du ser, det börjar svärmas mer och mer. Du måste bli mycket pengar i mina donationslådor här. Inte du, din lilla unge. 900. 1100. Ja, du, det här kommer bli... 0 1. Ja, vi nästan känns överlag stora här. Det ska bli kul. Oh, det ser det är några som sitter här. Det är jättekul att se. Då vet vi ju om att det funkar ju. Men ni besökare får gärna sprida er runt här. De här flygarhundarna verkade inte vara lika populära. Här måste vi utbildning. Och tiden bara går när jag sitter så här och håller på och flummar runt och kollar lite. Men i nästa episod, då blir det väl kanske att städa upp djuren här då, ordentligt. Och sen blir det väl att försöka... Okej, de får fortsätta. Att de larmen försvinner och sen kanske börja bygga småhusen här då, bygga klart det här området. Varför sällskaplighet plats? Ni är inte så jävla många väl? Behöver du ha mer plats? Kanske vi måste separera på den här. Om det där är för litet, då kanske du behöver flytta hit. Ja, du... Då kollar vi då, djurparken här, den sista lilla... Ni är ju bara... Sitter du fast eller? Är det det du är? Inte konstigt att du tycker att det är... trångt då. För de andra, dina kompisar, har ju inga bekymmer. Jag tror att det har... Så ja. Va?
Ja, den är inga problem. Gråsäl, deltakrokodil, faller slagsmål. Flera djur är hungriga, stod det också. Ja, innan det kalabalikade ut där så runder vi av där. Tack för att ni tittat. Ha en fantastiskt underbar dag, kväll, natt, morgon, helg, vardag, jobb, skola. Game on!